det finns någonting som vi kan äta här. Jag tror här finns någonting gott. Någonting grillat. Barbecue. Jag gillar när det är grillat. Kött som smakar dött liksom. Titta, vad har vi här? Vad har vi här? Titta här. Ett köttigt litet finger kanske. En för tacke. Just det, era köttskallar. Ja, det heter någonting då. Nu kommer de två asen också. Nej, det finns ingenting här att hämta, så det är så. Ja, det tror inte vi på. Han är på att rota runt i det dyr så dyker det säkert upp. Och dyker det upp då dyker vi ner.